Medeltida julberättelser. En fartfylld lärorik julserie för unga pojkar. Avsnitt 1 av 3. Det svåra nyårslöftet. Julen närmade sig, men på slottet rådde äktenskapskris. Kungen hade vid nyår lovat drottningen att sluta röka sina kungliga cigarrer. Nu var året snart slut, men kungen rökte fortfarande 40 om dagen. Det var det sista han gjorde varje kväll och det första han gjorde varje morgon. Drottningen var trött på stanken och förkunnade att kungen fick välja mellan pipan och henne, pekade på skylten, röka eller pöka, som hon hängt ovanför sängen och låste in sig i skrubben. Kungen fnös, tände en cigarr och pökade istället en pumpa som blivit kvarglömd från Halloween. Plötsligt anlände hovläkaren med resultat från kungens läkarundersökning. I den stod bland annat att kungens lungor hade exploderat till följd av det rikliga rökandet och att han borde vara död för länge sedan. Kungen blev så arg att han spydde kära över hovläkaren och slängde honom till krokodilerna. I samma ögonblick kände han svåra bröstsmärtor och tvingades krypa in i en kuvös för att orka andas. Nu var godare och dyra och något måste göras. Hovtrollkarlen Sippa anlände på sin magiska rosa fiskmås och förkunnade att det enda som skulle rädda kungen var en kyss av alvprinsessan Legolisa, vars saliv botade alla stora sjukdomar som kofot, rövflonsa och 80-talet. Kungen beordrade att rotorer skulle installeras på kuvösen och flög iväg till alvernas rike. Alvprinsessan Legolisa tog emot kungen i sin salong, förstod hur det låg till, men var medlem i Eos-klubben och vägrade kyssa en rökare. En ajo. Kungen skrek i sin kuvös att alvprinsessan var en ful känslokall apa och förklarade krig mot alverna. Efter 3 dagar hade alverna vunnit och riket låg i spillror. Kungen försökte fly undan ruinerna i sin kuvös, men krockade med hovtrollkarlen Sippas magiska rosa fiskmås och störtade ner i en sjö av syra. Alvprinsessan Legolisa tog över makten i riket och införde totalt rökförbud bland folket. Men vad hände med drottningen? Hon gifte om sig med sin pappa, fick barn med sin syster och dog av förvirring på släktträffen. Medeltida julberättelser presenterades av Utbildningsstyrelsen.